Ola Band, Ola Band som upplöstes för 20 år sedan återförenas igen i sommar för en stor sommarturné. Inte bara i Sverige utan också i Norge. Norden-turné skulle man kunna säga. Premiären är imorgon i Karlskrona, men redan nu och här kan du få ett smakprov med Mikael Wiehe och Björn Afzelius. Låten heter Roxamba. La na na la la na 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 la na na la la na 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 la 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 na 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 la na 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 la na na la la na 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 na. Yeah, Tore. De säger Lasse är så liten och hela världen är så stor, så det bästa han kan göra är att stanna där han bor. Och att allt är så komplicerat, yeah, att man ska akta sig för att tro att man kan fatta det eller begripa det. Men vi har sagorna på vår sida, just för det att vi är små. Och får man lite hjälp att tyda texten så blir det lättare att förstå. Och vi har mästerkatten stövlar kända i vår garderob, ifall vi behöver dem. La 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 la. Klarare för varje dag blir vädret klarare. Och vi klarar det, för varje dag blir den saken klarare. Och vi ska begrava det, det som förtryckte och förslavade. Ja, vi klarar det, för varje dag blir det lite klarare. Och de försöker lura igen att historien har tagit slut, så att man inte ska bekymra sig om hur det kommer att se ut. Som om allting som har hänt förut skulle leda fram till nu och inte vidare. Långt, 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 långt vidare. Men har vi tur så tar historien inte slut på länge än. Och det är vi som är legenderna för dem som kommer sen. Men chanserna idag kommer kanske aldrig mer igen, ifall vi inte tar dem. La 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 la. Klarare, för varje dag blir vädret klarare. Och vi klarar det, för varje dag blir den saken klarare. Och vi ska begrava det som förtryckte och förslavade. Och vi klarar det, för varje dag blir det lite klarare. Ja, vi klarar det, för varje dag blir den saken klarare. Vi klarar det, för varje dag blir det lite klarare. För varje dag blir det lite klarare. Mm. Tackar så mycket. Björn Afzelius. Roxamba var alltså det där. Mikael Wiehe. Vi ska låta herrarna sätta sig i soffan här. Mm. 30 spelningar på 40 dagar i Danmark, Sverige och Norge. Det låter som ett mastigt program det. För två gentlemän i sina bästa år.
Det är för lite. I och med att vi är oldtimer så vi var att spela varje dag. Stå på rutinens brant. Ja, så var det förr. Ja. Och då bar man alla instrumenten själv också, körde bussarna själv. Och så bodde så man i fyrabäddsrum och så att man inplastade mackor på SM Hotel 1:30 på natten efter att ha packat ihop skiten. Och då drog man av isflaken av svett så här från ryggen eftersom man alltid spelade i Norrbotten. Och bodde i pappkartong. Och... Var detta verkligen sanningen? Nej. Vi spelade ganska mycket på den tiden, gjorde man. Mikael, du ville lägga in en brasklapp här, apropå din sång. Sista låten här, var en optimistisk förhoppning, va? Vi har precis nu repeterat, va? Utomhus i... 14 timmar, plus 3 grader och sånt där. Så det är lite slitet här, va? Men jag gillar improvisationen där lite grann. Du fick tystna ibland och... Så smällde vi lite strängar och så att jag menar... Ja. Men det gick ändå. Ja, spelglädjen var liksom inget. Jag tyckte du slutade med ett garv, var det så? Jo, men... Du måste... Det går. Imorgon är vi pigga och friska och alla strängar håller. Mm. Hur är det? Är det lusten eller pengarna som driver dig att återuppstå? I det här fallet är det ju lusten, för det finns inga stora pengar i det. Det gör det inte? Nej, det gör det inte. Men hola bandola, herregud, det är väl en guldkall verkligen? Jo, det kommer in mycket pengar. Eller det kostar mycket pengar att boka hola bandola. Men vi är samtidigt 20 personer i 5 fordon som reser runt med en egen scen och massa ljus och sådär. Va? Vi har en garanti, Mikael och jag och alla musiker, som vi delar lika i orkestern, på 130 000 kronor för hela turnén. Men vi började repetera i september och vi är klara i augusti, så att det är en 10 månaders lön, de där 130 000. Så att och före skatt och sådär. Men kul ska vi ha. Har vi för höga skatter? Utan lusten hade det ju inte varit värt att göra det. Alltså meningen är ju att vi ska ha roligt. Jag menar, jobba vid bandet, det måste man kanske göra. I alla fall, va? Men vi måste ju inte detta. Detta är ju någonting vi gör för att det är skoj, va? Ni var ju oerhört populära. Har ni en förklaring till det? Idag, så här, 20 år efteråt? Nej, det är svårt. Nu kan man förklara det i efterhand, men när det hände fattar man ingenting. Mm. Jag tror att vi kombinerade 2 saker som låg i tiden. Något så när i tiden. Dels en svenskhet som smög sig in i den engelska influerade popmusik som hade varit populärt precis innan. Alltså, man kom tillbaka till lite svenska tongångar i själva musiken. Vilket man kan spåra på Holands första plattor. Men framförallt att vi började sjunga på vårt eget språk och om någonting annat än segelsemestrar och hålla varandra i handen på flickrummet. Alltså, vi försökte beskriva vår verklighet som vi såg det som unga män den gången. På den tiden. Och det låg också i tiden väldigt mycket. Hula om det var hönan eller ägget som kom först, det är svårt för oss att säga, men det blir en växelverkan där. Tack så mycket. Lycka till. Premiär imorgon i Karlskrona. Tack. Alla är hjärtligt välkomna. Solen skiner alltid i Karlskrona. Right? Tack så mycket. Nyheterna den här morgonen då. Skärgårdsbor ska skyddas från de höga fastighetsskatterna.